Hej på er! Det är ju så att när man jobbar med teman som till exempel Hello Elementor, som är ett sånt där tema som inte har sidebars, så kan det mycket väl vara så att man har gjort något sidebar i någon annan uppgift eller något liknande. Man vill kunna ha in en sidebar i den här Hello Elementor, men det finns inga sidebars. Hur ska vi göra då? Låt oss säga att vi har en widget som hade suttit som en keps på en plats, men vi kan inte få in den för Hello Elementor har inga sidebars. Tänkte vi skulle ta och fixa det där och göra en liten sida i Hello Elementor som har stöd för widgets och liknande. Om vi går in på vår dashboard, vi ser här uppe förresten att under appearance så finns inte ens något som heter widgets här. Det är på grund av att jag kör Hello Elementor-temat och det temat har ju inga widgets. Så, jag går in under plugins. Det finns ett plugin som löser det där, brukar man säga. Och trycker på Add New-knappen. Jag vill hitta ett plugin som heter Sidebars. Ska jag stava rätt i det? Sidebars for Hello Elementor. Så där ser den ut, Sidebars for Hello Elementor Theme, och den gör precis det man anar. Den ger mig stöd för sidebars. Installerar den där pluginen. Kan nämna det under tiden jag installerar att för det här ska funka så behöver jag naturligtvis ha Elementor installerat. Om vi tittar här vilka plugins som jag har så ser vi här att jag har Elementor-pluggen installerad redan. Och kikar vi på appearance nu så ser vi att jag dykt upp en widgets-grej där. Strålande, den hade vi inte nyss. Den här sidebars for Hello Elementor theme ger mig 6 stycken sidebars. De råkar heta Global, Blog, Footer 1, 2, 3 och 4. Det är bara ett namn. Det finns ingenting som säger att bara för att en footer har det namnet så att den måste vara i foten. Låt oss säga bloggsidebar. Där vill jag så gärna använda min väderplugin. Så jag tar och gör en sån här. Låt oss säga att vi vill visa vädret för Uddevalla. Och där är bloggsidebar som jag vill ha min väderwidget där. Så, vi hoppar till sidorna. För nu vill jag göra en new sida. Add new page. Jag kallar min nya sida för exempelvis start. Den ska använda templaten full width. Det här är ingenting som man måste ha för att det ska funka med widgets eller sådär. Jag gillar bara att göra den i full width så kan jag bestämma hur det ska vara sen i Elementor. Så, publish på den där. Och efter publishen så säger vi edit with Elementor. Så, dags att designa sidor. Låt oss säga att jag vill ha en bild längst upp. Ta till en image. Var har vi en image? Där är imagen. Dra till med en image. Och vilken image vill jag ha? Jag kan väl ta och välja något som ligger i mitt media library. Ta den där bilden. Jag vill att den ska sträcka ut sig över hela sidan. Så jag ser till att bilden är markerad. Under style säger jag att bredden på bilden ska vara 100%. Då kommer den att sträcka ut sig över hela bredden på sidan. I alla fall, det jag ville visa nu var hur vi kan få in det här med sidebars. Vi tar och börjar med att göra en vanlig enkel pryl under här. Låt oss säga att vi drar in ett textblock och lägger där. Och fyller det här textblocket med massa text bara. Sedan så vill jag ha in min sidebar. Jag gör mig en ny komponent här. Låt oss säga att jag vill ha en sidebar liknande sak där. Dra in en headingblock kan vi göra där. Skriva lite en liten rubrik där. Efter rubriken så vill jag ha ett litet textfält. Vi drar in en textkomponent och kastar där under. Lite text på den där. Kanske inte så mycket. Exakt så mycket text. Här borta vill jag ha in en widget.
Och det är en av de här vanliga widgetarna. Jag vill ha min väder-widget helt enkelt där. Om jag söker bland alla stycken olika små här Elementor-widgets som finns, så i och med att vi installerade det där pluginet så finns det nu en som heter Sidebar. Jag söker på Side för att få reda på den. Så jag drar och släpper min Side här. Uppe i content-delen får jag veta att det finns 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken sidebar. Exempelvis så vill jag ha min väder-widget och den ligger ju lagrad i blogg sidebar. Så på det sättet så kan jag få in en liten väder-widget där. Vi kan väl ta och lägga till en liten spacer under här. Dra in en liten spacer-widget med lite utrymme så där, så vi får lite luft. Kan göra en annan del. Låt oss säga att vi drar in... Kan ta och duplicera den här delen. Duplicate den där och flytta den ner. Var har vi dig? Scroll i scroll. Flytta dig ner dit. Den där kolumnen vill jag ta bort. Högerklick och delete på den där kolumnen. Här vill jag ha in en annan widget. Jag kan säga även vilken. Jag kan naturligtvis ställa bredden på de här. Jag vill ha in en annan sidebar i den där, så jag tar sidebar-grejen och väljer att jag vill ha, låt oss säga, footer 3 ska vara sidebaren som ligger där. Nu har vi inte någonting i våran footer 3, men det kan vi väl lösa alldeles strax. Vi hoppar tillbaka till dashboarden. Går in under appearance och widgets. Under footer 3 så kan vi väl dra in exempelvis den här metagrejen bara för att ha någonting an. Root area får det stå på den där. Så har vi gjort en ny sida. Vi kan väl ta och kika på hur den här ser ut. Det är den här nya startsidan som vi gjorde. Och kikar vi på startsidan så har vi fått helt enkelt den här widgeten som jag ville ha där. Och jag har inte gjort någonting med temat, ingen kodning överhuvudtaget. Dessutom så har jag en liten annan widget-yta här borta. Den där råkar heta footer 3 och den där råkar heta blogg. Det är som sagt bara ett namn. Men som sagt, det som behövs för att få detta att flyga är att vi under plugins först och främst tar och installerar ett plugin som heter Sidebars for Hello Elementor Theme. Och den ger mig helt enkelt 6 stycken ytor att använda som widgets, sidebar widgets i Elementor. Strålande. Tack för mig. Då var det. Hej på ses.